Tjena Max Nyman och välkommen till en ny spelkväll! Yay! Jag har aldrig testat det innan det fungerar. Idag har vi med oss lite mer speciella gäster här. Ja, Jakob! Okej, okay, vi har också Ebba från Gladaste klubben. Och hej. Så har vi också Axel från Oklart. Hej, hej. Så vi har lite non-gamers och lite gamers. Arbetare kan vi säga att du är, Jakob. Jag tycker du är ständig bisittare. Du bor i den här soffan. Ja. Ja, så vi tänkte köra Super Mario 3D World. Nu hoppas jag sa det rätt för att den försvann där. Gästerna handlar om katter. Åh! Oh. Nej, det gör det inte. Då är du glad. Jätteglad direkt. Vi har spelat lite innan, jag, Jakob och Jim och Andreas. Yep. Men vi kommer köra ny, så vi kör den. Man kan köra fyra player. Jag kommer joina med kontrollen där då. Mm. Och sen, vad är det du som gör? Ja, jag är Tom. Okay. Så nu ska du klicka på ettan. Nu ska jag sätta igång. Ja, du lyckades. Jag trycker bara på tvåan, tryckte jag. Du, ja, exakt. Du ska klicka på tvåan. Och han klickar också på tvåan. Så. Så ja. Och nu kan du välja karaktär då. Så just nu så... Ja, ni håller så. Ja, precis. Så du håller fel just nu. Hur? Den kommer vrida sig senare, så det kommer visa det. Hur? Så ja. Och så klickar du på knapparna. Uppåt och neråt ska du gå. Okay, så väljer... Ja, är det uppåt neråt? Ja, tydligen. Den ska vara så. Nej, jag vet inte. Nej, jag vill vara Luigi. Jag vet inte, den har inte liksom sagt någonting än. Så. Jag behöver den här. Men ska jag vara, då får jag vara prinsessan då, för ni är de andra. Ah, ja. Det kan vara dubbla typ. Nej, det kan det inte. Oh, då kommer jag bli förvirrad. Ja, det är sant. Okej, okay, jag är Mario. Var trycker man nu då? Du klickar på tvåan. Den är där. Det är som A och B. Men B brukar väl vara här bak, om man spelar vanliga Wii. B är bak på den där. Ja, precis. B är bak. Ja, B är som bak. Okej, okay, så hur spelar man nu? Vi går igenom det. Vi går igenom det, för att jag, ja, om ni inte vet hur man spelar. Titta, jag är jättevinklad. Det ser ut som att det är en dålig green screen på dem. Ja, det gör det. Träder jag. Budgetinspelat. Ett rör som genomskinner, vad är det? Det är den här vibrerar. Vi har lagat det. Ah! Ja! Det var massa grejer där i. Oj, absint-tanten. Jag tänkte, åh, vilken gullig fe! Absint! Jävlar! Oh shit, Bowser har tagit alla mina vänner till fånga och jag är den enda kvar. Åh, oh, nej! Och Bowser är också här! Han har deffat. Jag tycker han är skitläskig. Hej, jag är han tog mig med, och han är mycket värsta magiker. Du kan verkligen komma fram med en så här glasflaska. Ja. Nej, nu ramlar jag ner, det är ju typiskt. Eller att han ens fick plats i det där röret. Det är också väldigt underligt. Ja. Han har, nej, men som sagt, han har deffat. Det här påminner om en Super Mario Bros. Mario kollar under hennes kjol. Ja, det var lite opassande. Det där förut skulle vara en Peach. Hon var ju först. Hon kom. Jakob, man snackar inte logiker här. Du kan skjuta fireballs under vatten också. Ja, men det är logiskt. Okej, okay, okay. Så nu kan vi springa runt. För er så är det D-paren då. Det är den. Det är. Fast, nej, det är bara du som kan springa. Är det bara jag som kan springa? Ja, vi springer efter dig. Jaha, okej. Okay. Ja, okay. Så är det. Okay. Men vad ska jag... Du ska inte göra något än. Då hoppar jag in i en bana. Det här är liksom map-screenen. Lydie är ständigt redo. Springer på stället. Okej, okay, nu ska vi bara gå igenom kontrollen här. Så. Yes. Så det här är första banan. Så här ser spelet ut. Det är lite mer en blandning. Så nu kan ni, borde ni kunna gå. Och då hoppar med tvåan då. Här på den. Och antagligen så... Eller kan Tove, det är skitnördig! Jag vill hoppa okay, på så. Svampen. Tove, det är skitnördig! När behöver man en sån där? När man behöver en sån? Nej, men, ah, precis. Det är typ om det är trasiga block och grejer. Du ser blocket bredvid den där utropstecken där. Ja, nu var det någon som tog sönder den där. Vem är du en kisse? Ja. Mjau! Vad är detta för spel? Ska man döda dem eller hur? Nej! Nu vet jag inte vad det är! Finns en till så här! Ta den! Hur kommer jag tillbaka? Du bara hoppar upp, tror jag väl. Ja, du kan ska bara jag döda kissen eller vad fan är... Nej!
Det här är en fiende, de kallas Goombas. Är kitten kompis? Ja, står här under och... Det här går inte. Nej men... Hur kommer jag upp? Hoppa bara normalt och så drar du liksom. Ta klockorna. Vadå? Eller inte ens. Det är min nya One Piece. Vad tycker ni? Varför duckar min ibland? Du klickar på duckknappen. Vilken är det då? Ingen aning. Jag... Varför är ni katter? Jag känner för det. Oj, nej. Oj, just det, var jag som råkade ta upp det. Känner för det. Jag känner för att vara en katt idag. Nej. Vad ska man göra? Jag fattar inte. Oh, nej, de sköt tillbaka. Du stod i vägen för röret. Nej, jag är uppe. Men jag upp dit. Man måste vara en katt eller så kan man gå hit. För det är Mario. Men jag vill ju göra det som den katt jag är. Men vilken... Det går inte. Kan inte. Du trycker på... Nej men kolla. Jag fattar inte. Kolla här. Hoppa och dra. Du gjorde det ju. Så du klickar uppåt och hoppa samtidigt. Den du slår med kan du klättra. Nu går det ju men nu... Vilken fin trädgård. Man måste liksom gå samtidigt som man hoppar. Inte hoppa och gå. Nej, men vad gör du? Du tog kastar upp henne. Kastar inte iväg mig. Jag antastar dig. Nej. Det ser verkligen så ut så. Säger man inte Mario. Så kan jag inte säga Mario. Jag fattar ingenting. Jag vet inte vad jag håller på. Ah! Yeah. Du hoppar in. Nu försvann jag. Ja, där är du. Allting make a sense här. Joho! Det måste ni förstå. Vi är liksom, är vi ett team eller liksom? Ja, vi är team. Ja. Vem är det som bär på mig? Det är jag. Jag gillar det lite. Men vänta, vi måste, vad är, hur kan man rädda den här fen? Eller vad gör hon? Men hur gör jag för att hon är fred? Håller jag fast? Så tror jag man kan kolla för mig eller någonting. Bara. Oj, nej men nu gjorde jag sådär igen. Varför gör du så? Var det inte något sånt där? Kan man kolla? Jag vet inte vad man kan göra med den. Alltså jag tänker att jag ska anamma beteendet som katt här borta och bara vara okontaktbar. Katten. Det är min hare. Men hallå, nu är jag borta. Det är Jakob som springer iväg. Yeah, jag tog haren. Kommer man för långt ifrån då blir man bubbla så att man liksom åker tillbaka till vart alla är. Men det är ju precis som i verkliga livet. Så, att det... så man måste rädda varandra liksom från bubblan? Nej. Jag tror det. Man måste poppa. Jag vet inte hur jag kom. Ska vi åka in här? Ja, vi kan testa vad det är. Det ser spännande ut. Oj, nu. Det var typ det enda vi var eniga om. Jag gillar ju det. Jag förstår inte vad händer. Och så bara, där är ett rör. Det ser spännande ut. Hoppa. Ja, du ska upp där. Men hur kommer jag? Oui. Nej men hoppa. Yay! Nej! Alla bara springer. Hur kommer jag ner? Nej men hur kommer jag ut? Medan du är i röret så klicka neråt. Jag försökte ju det. Nu. Så. Det var kul att klättra. Vänta på mig. Nej. Jag vet inte om vi har nämnt i avsnittet, men Ebba, du får ju berätta lite om dina skills för tv-spel. Jag kan inte spela tv-spel. Jag vet inte ens vad jag håller på med. Jag försöker gå åt rätt håll. Det är det jag håller på med. Du har aldrig hållit en sån kontroll. Jo, men inte liksom använt knapparna. Jag har bara liksom... Du har hållit det, men du har inte använt knapparna. Ja, men jag har bara spelat liksom Wii där man så här slicar saker, ja, du vet. Okay. Sånt Wii-spel. Så jag har aldrig behövt så här trycka på knapparna. Perspektivskillnad. Wow. Ey, det finns ett rör. Vi kan komma in här. Ja, bra. Det är för oss som inte är katter. Men jag vill också få en katt. Det ser ut som minigolf. Jag tror hon kan trycka på minustecknet på sin kontroll. Men ta inte min peng. Jag vill ha en peng. Yes. Cash is king. Om vi hittar en till katt. Här är slutet. Ja. Du kan sväva. Just det. Pink kan ju sväva. Jag knockade. Joho! Klättrar du upp på det? Vad du fubbe? Oj, vad synkroniserade vi är. Det här har vi övat på länge. Ja, jag vet. Den dansen. Man är tvungen att klicka på varenda grej där så att det sker liksom. Ja. Vi var så jävla grymma. Oj, har vi jobbat 2 timmar på någonting alls? Ja, vem vann? Ja, det var ju inte jag. Känner jag. Är du Luigi? Ja. Fan! Jag jobbade stenhållt på pengarna. Vi lekte mest runt. Bara. Det var för att jag var katt. Men jag fattar ingenting. Så helt enkelt, poängen med spelet är att det finns typ ingen poäng. Vi ska bara göra klart banorna. Vad är bättre än att bli en katt? En katt med kungakrona. Det är nog det bästa jag har sett. Ja, jag tror inte det finns någonting bättre än att vara en katt. Så jag tar den här. Jaha, ja. Kan man göra någonting med den här? Nej. Men varför ska man mest pengar, den som får mest såna små pengar, de vinner.
eller vadå? Nej, egentligen är alla samarbeten för att bara köra igenom barnen. Ja, men varför fick han en krona och inte jag? Det var bara för att han var bäst sist. Så det är så här, man tävlar inte mot någon, men han var bäst. Nej, men aj! Aj, ah! Nej! Nej, men jag dör! Ah! Nej, du är inte jag katt längre! Men kan lite. Ni? Nej, oh, hjälp! Hur? Vad står det? Sätta 1. Var tog jag vägen? Vi kom in här. Oj, oh, nej, jag blev kisse! Ja, man kan göra så och sen så. Jaha, man klickar på minus. Ja. Nej, men akta på mig! Åh, oh, döda mig inte! Ska man ta svampen eller? Jag dog! Ja, men du kommer komma in igen. Om vi väntar lite. Där är du. Testa och... Oj, vi måste poppa din bubbla. Jag tror du kan klicka så kanske du kommer ner eller någonting. Hoppknappen. Okej, där kommer du ner. Testa att klicka på minus, du, Ebba. Va, minus? Vilket är minus? Åh, oh, akta! Ah! Akta dig för den! Ah! Wow, shit, jag tänkte inte på den. Hoppa! Jag är så förvirrad. Ah, döda. Oh, nej, akta jag för skadan. Ah! Ett upp. Nej! Ah! Oj, förlåt. Kronan, lär mig skå. Nu har jag bara en hatt på mig, jag vet inte. Whoops! Ja, nu dog jag igen. Nej, det var ju... Hur kan man ens dö på det här spelet? Jag gjort det 3 gånger. Det är Mario, du dör inte. Du bara, alltså... Ja, men vad håller jag på med? Jag kommer inte loss därifrån. För jag var så dålig. Så, jag poppar din bubbla. Tack. Oj, oh, jag är i checkpoint. Jag är lite så här. Wow! Oh! Nej, tusan! Oh, vad hände? Jag gick på den här. Vad var det där? Ah, just det. Döda dem! Va? Döda dem! Ah! Jag dödar dem! Ah! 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 Ta skäran! Jag fattar ingenting! Vi klarar. Jag fick klara det. Oj, men lite. Oj, jag är också lite. Jag är super tiny! Oj! Aj! Aj! Jag vet inte, vad håller jag på med? Jag gillar att du gick såhär, bara, ah, förlåt. Förlåt mig. Det är inte meningen. Kom igen, jag vill ha den nu! Hejdå! Yes, svamp! Jag gillar att Jakob gör sina egna grejer för underdelen. Nej! Det har han på mitt huvud! Förlåt! Jag dog av det! Men jag vet inte vad jag gör! Jag vill ha pengarna! Alla klarar det. Jag är bubbla! Nej! Oj, förlåt! Oj! Hej då! Det är en stämpel längre. Ser du hur mycket pengar är där inne? Jag kommer inte dit. Nej, inte jag heller. Vi tar genvägen istället. Vi tog det! Nej! Hoppa in i röret. Marcus! Jag försöker hoppa in i röret. Vad håller jag på med? Nej! Akta för den! Oj! Ja, det här, så här. Oj, gör vi så här. Det här nej! Nej! Jag hoppar rakt in i den! Det här har de övat på. Bombar med. Det är jättelätt att undvika. Det var hur stor som helst ju. Just det här man ska vara katt och springa upp här. Åkt in i röret. Nej, jag vill också in! Ja, det löser sig, tror jag. Oj, shit, det är en gumbar. Da! Nej! Ah, vinner inte kanske? Det var jäkligt dumt. Jag hann inte! Kände jag. Nu är du inte med där, Jakob. Vi bara dissade och gör dansen själva. Det där, alltså det var ju... Fast denna satt vi ännu bättre. Den här dansen alltså. Jo, du börjar faktiskt förstå nu. Ja, jag tror det. Yes, kolla hur många poäng jag har nu! Oh yeah! Nu ni! Jag är kung över alla, det är inte ett samarbetsspel. Jag vinner över det. Åh, oh, gud. Jag har bara tryckt, jag har ont i min tumme nu, känner jag. Jag har tryckt skithårt på alla knappar. Ta sönder. Ja, jag har bara tryckt på alla knappar. Du kanske borde haft Jakobs kontroll så att du har en joystick. Ursäkta mig, men det är värre, kan jag säga. Det är så fler knappar, det är så värre. Ja. Oj, här är en snubbe. Åh, nej! Ta han! Okej, vi tar han. Hoppa på hans huvud, eller i hans huvud. Vadå, är det en bana i honom? Ja. Han är en bana. Vi ska Och du mördar honom. Jag dör han. Jag ska ta han. Jag är kung. Nej, du är kung.
Så. Nej, ja. Oj, men jag går bara och duckar hela tiden. Du tappar din krona, Marcus. Tappar jag min krona? Ja. Ja, jag är inte kung längre. Tråkigt. Mycket bra bana. Oh, yeah! Du blir fortfarande kung. Krona, ja. Det var ju otroligt. Jag är ändå lika bra som du nu, Axel. Ja, jag börjar tappa skillsen här. Eller så är det jag som blir ganska bra. Det tror jag också. Ja, jag tror att du är grym. Ska vi köra svamphuset eller? Vi testar svamphuset. Se vad som förestår här. De hoppar in i svampen. Jag förstår inte varför de hoppar uppifrån när dörren är... Väldigt onödigt. Ja, väldigt. Den tar... Liksom... Men jag fattar inte. Ja, vad händer? Lilla lådan. Ska vi öppna lilla lådan? Ja, vi... Tack. Varsågod. Man vill välja antingen lilla eller stora. Ja, jag fattar inte. Jag rörde inte min kontroll. Jag bara, vänta nu, hur ska vi göra? Jag gillar det liksom så här. Typ, ja, det är julafton. Jag bara, nu ska vi öppna present. Ja, jag tog bud. Det är typ en sång. Jag tycker jag fattar inte. Men jag trodde vi bara fick presenter. Man får alltid bara en av de två presenterna. Hur ska jag kunna veta det? Hur ska jag kunna veta det? Ja, men det är sant, du skulle inte kunna veta det. Men jag har en krona. Så att det är så här kingsess. Så att jag vill att ni tar hand om mig nu. Nej, det har varit ett hål. Det enda jag kan tänka på är, få någon artiststim på alla gånger denna låten spelas. Vad är det för bajskorvar? Nej, jag vill ha dem! Är en katt. Det var kattskit. Kattskit var det inte. Jag bara frågade, vad är det för bajskorvar? Så att, men åh! Oj, vad hände? Okay, oh, yeah, jag hänger inte med här, känner jag. Hänger du inte med? Det är först av oss alla. Nej! Du springer först av oss alla och bara, jag hänger inte med. Men det är ju för att jag inte... Nej, men nu! Ja, nu var det någon som gick. Det var jag. Jag okay. Nej! Katt! Jag blir av med katt. Hur hoppar man vägg? Ja, oh, okej, okay, jag är död. Men alltså, jag faktiskt... Men det är så jävla... Ja, det är han. Vänta på mig. Åh, jäklar! Vi borde alla vänta varandra. Alltså, ta en katt igen, han är det, han kan. Men varför jag hoppar dubbel... ni på mig? Jag är dubbelkatt. Men hur kan det vara dubbelkatt? En doppelgänger. Nej! Jag vill inte bli en bubbla. Men jag kommer ju ingenstans. Jag tycker inte om att vi lever i en bubbla. Vi lever i en värld där katter kan vara katter och bubblor. Nej, vilket håll går jag? Du är inte en katt, väl? Ja, var är världen på väg? Ditåt. Nej men tusan. De här molnen är väldigt fasta för att vara moln. Nej! Kom igen! Yes! Du springer så snabbt. Jaha. Nej, oh, inte det hållet! Vadå, jag är en katt. Springer för snabbt. Oj! Okej, han dog, det är lugnt. 9 liv, det är lugnt. 9 liv, jag har 16 liv. 14 liv? Ja, 14 blir det. Det är coins. Åh, det är en boss. Kan du sluta hoppa på mig? Nej, men ja, det var ni måste ju förstå att det var du boss? Ni måste ju förstå nej, att det var... Nej, men gör man nu? Hoppa bara! Man måste ju tisa honom lite först här. Hoppa bara! Nej, men jag försöker ju, det är ju skitsvårt ju. Det är ju jättelångt bort. Ah, jag var väl. I will kill you. Jag offrade hela min kattskepnad bara för er skull. Jag hoppas ni tycker att det var bra. Ja, vi katt så mycket. Katt så mycket. Jag tror man nej, nu dog jag igen. Oh my god, jag klättrar upp. Nej. Kolla på det där, kolla om Mario som bara slänger sig upp. Han älskar det. Han, oj, hur gör man? Han älskar det. Så börjar jag klättra, nej, bara trycker uppåt. Jag bara liksom, man drar sig upp liksom, jättehårt. Yeah! Vad ska jag göra här uppe då? Wow! Nu kan du så vrida dig lite och sen bara, oh yeah! Nej, jag flög ut! Nej, aj! Fuck! Jag vet inte vad vi skulle göra uppe, nej, det var decoy. Varför går jag och tittar ner ibland? Här är målet. Oh, vi va? Nej! Jag vill vara med och dansa. Screw that guy. Ni såg så lyckliga ut utan mig. Du kanske offrar en kattform för oss, men ja, vi offrar inte våra flaggpåle för dig. Nej, det är sant. Åh, kolla många poäng jag fick! Whoops. Jag
vi inte sist? Åh, oh, vilken ser rolig alltså. Det måste vara jättejobbigt att leva i de banorna som bara snurrar. Ja. Karuseller dagar. Alla måste bli så här sjuka. Det gör ju vi med. Alltså, om man tänker efter, jorden snurrar ju. Så. Det är sant. Det är lite så här... Ja, men tänk, det är en värld först som är stilla. Och sen i andra världen som snurrar runt. Så du menar att det här är first world? Ja. Okej, okay, vilket tycker ni ser roligast ut? Karusellen eller den här snubben som vill att vi ska hoppa igenom? Åh, oh, ja, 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 den! Ja, vatten! Och... hon bara, ja! Sen när man kör, hon bara, nej, nej, nej! Ja, jag tror att det här kommer vara en, så här, en slide som inte stoppar även ifall någon failar. Så att du måste vara helt perfekt grym på det här. Oj. Det finns inte det finns proffs som inte klarar det här. Sluta nu. Nej, men åh, vi ska... Ja, men lugn! Men det var ju... Ja, jag fick det var ju det första jag tänkte, ja! Vi måste rida på den bubbliga... Måste man hålla fast? Nej, vi behöver inte hålla fast. L? Men vi alla kommer styra den här. Så om inte alla klickar åt höger samtidigt så kommer den inte vilken styra. Vilken är L? L? L är för mig den. Aha, okej. Plusset. Marcus och mig så är det... Någon måste ju ta kommandot här så att vi gör samma. Alla måste göra det. Jump with B or... Ja, men någon måste ju säga nu svänger vi höger så att vi inte någon tar initiativ. Jo, alla bara... Som sist. Fast någon måste ta initiativ att säga höger. Ja, ja, men det är det jag säger. Kan ska inte du någon ta det? Ska du ta det då eftersom att du ändå bara gör som du vill? Jag? Nej, men gud. Okej, du styr allt. Nej. Det är ja, jag lägger mitt liv i din händer. Jag litar på det. Här är min kontroll. Nej, sluta. Här är min kontroll. Sluta nu! Fast det är bara en som behöver göra det. Är det bara? Styr nu, styr jag. Vänta, styr du nu? Ja, jag styr inte nu. Nej, jag kan styra helt. Ja. Ja, man säger att det är jag som drar så. Men däremot, om ni drar så går det snabbare, tror jag. Så att det är så här, jag kan dra den, men då är det bara jag. Då går det inte snabbt. Ska vi ta tunneln där? Ah, nej, jag lundar inte. Ah, jag slipper. Ah. Men vadå, kom vi... Okej, vi försöker bröstsim. Vi försöker ta Highlands här då. Okej, okay, vad är det? Det är upp här. Aha. Sväng, sväng! Upp med vatten! Ah, det! Ja. Kör upp för skiten! På dem! På dem! Hoppa upp där! Och slida! Akta håret där! Okej! Hoppa! Vi kan köra hoppet! Nej! Okay. Men vi gjorde det tillsammans. Ja, vi gjorde det tillsammans. Jag bara, vi kan vara stolta över det. Det här lär barn att man kan gå snabbare. Nej. Så att vi kan ju köra snabbare. Okej. Okay. Så jag gasar upp lite. Ja. Yeah, det här är Sonic. Sonic. Okej, vi kör tunneln. Jakob-tunneln. Okay. Okay. Yep. Någon annan styr. Jakob-tunneln. Wow, yeah! Underbart. Fantastiskt. Vi plaskar. Går inte det långsammare när man hoppar? Jo, om man hoppar går det långsammare. Så vi borde vem behöver här ens Liseberg? Liksom? Ingen. Oops! Och vi måste upp på honom också. Yay! Vi missade den. Svampen. Okej, alla trycker rakt fram nu så vi klarar det här. Nej, inte nu. Nej, inte nu. Hoppa lite lugn. Okej, nu. Oj, farten. Nej! Så nära. Jag fattar inte vilken håll. Vi måste sätta den här. Det är vårt livsmål. Okej, vi måste sätta den. Alla klickar fram sen. Och alla hoppar precis i slutet. Tryck kan man köra bara allihop rakt fram eller liksom? Ja, vi kan nog köra rakt fram. Okej. Du bara försöker ta lite ringar. Så jävla löjlig då. Bara blöj. What? Missa skön. Vad var den där gröna grejen? Nu tar vi Jakobstunneln då. Ja. Nej, men okej. Okay. Jag fick ju mer ringar här. Kärlekstunneln. Wee! När du sa kärlekstunneln sa jag. Okej, okay, gasa. Okej, okay, upp för den här. Hopp. På nej! Och sen på honom. Nej, vi kommer inte upp där annars. Okej, på honom! På honom! Nej! Fan! Men nu! Okej, okay, någon... Vårt liv beror på vi kan nog köra på vänster sida, va? På upp på den där.
Kan vi nej, inte? Nej, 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 nej! Oh, jo! Hopp! Hopp! För om vi kör på den, då kommer vi vara närmare på den andra. Ja, det kommer vi. Och då vi kanske det är bättre. Kanske vi bara kan trycka framåt och hoppa upp på den. Ja. Så att vi får fart. Okej, okay, vi har våra taktik nu. Okej. Okay. Vi kör. Vi kör, nej. Jag äter lite godis så länge. Gör det. Vem svängde åt... Ja, men fan svängde åt vänster. Den personen måste vara dum i huvudet. Jag håller inne min vänsterkraft nu. Jag gör det svårt i den här. Nej, men sluta! Sluta, Axel! Kärlekstunneln! Men man fick ju pengar här. Man skulle inte ha dem. Varför kör vi inte höger här? Ja, det undrar jag med. Vi kör höger, fan! Skit i den där jäkla. Och så studsar vi här på. Ja. Så kan vi studsa här gutt av, va? Nej, men! Vi studsar ingenting! Åh, herregud! Okej! Okej! Nu kör vi! Man kan hålla i knappen förresten för att hoppa längre, så hoppa! Okej, vi tar det var den sämsta här. Idén någonsin! Ja. Okej, jag tar på mig blame för den här. Varför är du game over? Nej! Vi förlorar alla våra 14 liv! Vi hade 14 liv hade mer! 14. Vi hade mer än en katt! Och vi alla dog. Okej, vi kör den där andra vägen nu, tror jag. Ja, men ska vi inte? Jag tycker det finns en jättefin tunnel där uppe. Du. Ja, vi kör på den. Ska vi testa att gå in här? Tror ni att det är någonting rymd där inne? Ja, det tror jag. Okej, vi hoppar in här. Okej, vadå? Vilka vill ta den stora? Vilka vill ta den stora och vilka vill ta den lilla? Jag rör den lilla. Okej, okay, vilka vill ta den lilla? Det spelar verkligen ingen roll för mig, jag fattar ingenting. Sluta gå på mig. Sluta, okay, Axel. Vem vill ta den stora? Sluta! Sluta! Akta så inte... Ska vi ta den lilla? Jag kasta henne på den stora här. Okej. Okay. Ja, det gick det. Kan vi hoppa upp på den här? Ja, det kan jag så. Det blev den stora. Åh! Oh! Åh, yeah. Oh, jag vill ta den här. Nej! Den stora var jag tar honom. Vem är det som springer i väggen? Ja, inte jag. Eller var du skrapar i väggen. Du har för vassa tassar. Ja, du får faktiskt... Han har nyss inrätt. Kolla där borta. Men här där är ju fen. Vi ska måste hjälpa den. Men vi kan inte gå och hjälpa honom än. Nej, vi måste klara någon utav dem. Jaha, okej. Okay. Den här finns också. Okej, okay. Så vi kör den här. Det här är en vanlig barn. Okej, okay, jag köper det. Det är inte en vanlig barn. Det kanske är en scramble search. Oh shit, det är kanske en... Inte en vanlig. Varför springer jag så långsamt? Jag är så himla långsam. Men vad är det här? Alla måste vara utropstecken där. Oj, vad håller jag på med? Alla måste vara utropstecken för att vi ska kunna komma vidare. Så att, men de är ju det, nej. Nej, här nere. Vänta. Ja, men... Wey! Vi låste banan. Vilken fin sak. Nej, men sluta bär på mig allvarligt talat. Blir fan irriterad. Hatar när det händer. Nej, jag tycker det är gött. Jag får du liksom... behöver inte styra. Du behöver inte bry dig. Jag kommer inte upp dit. Oj, var det jag som gjorde alla tre? Men nu kommer jag upp dit. Nej, men vad fan? Ja, ah, man hoppar på den där. På skorna där. Okej, okay, den. Nej, förlåt. Den. Hur gör jag? Så. Ja, man måste hoppa också. Oj. Nej, men. Där nere är ju en. Ja, så. Okej, okay, bra. Åh, nej. Getingar! Ah, getingen stack mig. Hallå. Är du där nere? Ja. Ja, jag blir en bubbla, det är okej. Okay. Men vad fan? Jag lever ändå i en bubbla. Åh, checkpoint. Wee. Nej men, varför tog jag den inte? Måste jag ta den? Oh shit. Det här kommer inte gå. Okej, okay, fuck. Men vi måste ju räkna på det. Oj, fan. Nej, men sluta ta mina. Ja, vänta, vi hoppar den här. Ja, nära, nära nu. Nej, oh! En till! Jag hoppar den. Okej. Okay. Ja. No. Vi klarar det här. Vi klarar det här, så jag tog själv. Ditt syfte med livet var över den då? Ja, det är så här, vi har klarat det här. Nej, men vad fan, jag... Ja, ah, det är så svårt att inte råka hoppa med någon. Oj! Nej,
Nej! Vad hände med mig? Jag hamnade i en låda. Ja, du kom in hit. Ja, ah, kul. Ska vi inte ta men hur gör man detta? Hur gör man sönder lådorna? Jag fattar inte. Du gör den där kicken du gjorde i början, du vet. Bam! Åh, kunde någon ha sagt. Där med det faktiskt. Nej! Är ni redo att komma upp? Nej, jag är en boll. Det är okej. Nej, men... Bonkade Luigi och bara ra på. Oj, den får jag hoppa på. Oj, oj, jag fick en sån. Jag fick någonting ute. Alltså, du... Okej, jag hoppar över till den här. Sven, hjälp! Vad är en stjärna? Jag står still här nu, tänker ja, jag. Ja, vänta, så. Yeah! Ett rör! Åh, vi ska skjuta nu. Okej, okay, vem hur trycker? Gör man? Hur gör man? Ja, tryck Marcus. Ja, men jag okay, vill inte göra det. Jag kan vara den som skjuter. Yeah! Okej, okay, jag har en till sån här. Nej, men fuck. Ah! Jag har 17 nu. Jag är en bubbla. Nej! Jag är en bubbla. Helvete! Hoppa på. Hoppa bara en gång på den här sista. Ja, men jag står still här tills ni är här. Okej, ta den här. Så. Men vänta på mig, vänta på mig, vänta på mig, snälla. Kom okej, igen. Okej, vi låter dig hoppa. Vänta, vänta, vänta. Den kissen där borta går inte upp. Okej. Okay. Det är så vänta. Vänta, jag måste. Eller vänta. Men jag fattar inte varför varför duckar hon hela tiden? Du klickar i någon annan knapp. Vet du vad jag gör, Max? Kom igen ner. Ta stämpeln där. Ja, knocka okay. I huvudet. Men, varför, hur gör du det? Ah. Ah, du klickar i bakre knappen, B. Aha. Du nuddar den bakre. Sämst för mig, jag kommer inte ens ihåg det. Luigi kommer inte ens med alls. Men det förklarar så mycket. För jag har gått och hukat med hela spelet. Med. Ja. Okay. Nu förstår jag. Nu blev jag... distraherad så jag fick inte ens vara med på dansen. Nej, du bara där. Blev en bubbla och ja. Ja, jag trivs i bubblan också. Åh, oh, kolla! Åh, oh, kolla, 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 kolla. Hon kom trea. Jag vet. Well done. Peng! Peng! Åh, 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 okej, det kom upp till. Jag fattar ingenting. Den här vägen är den vi kan gå på. Eller vi kan gå annars också, men vi begränsar över vad vi kan se. Så nu kan vi gå och rädda den här snubben i slottet. Nu kommer jag att ta ett datum internt, skämt. Fast vänta nu. Where we're going, we don't need roads. Tyvärr så kan vi inte rädda. Du borde ha sänt detta idag. Fattas två stjärnor. Det är 30 aha, år. Ja, vi måste ha fler sådana stjärnor. Fast han tog där nere. Han... fem. Han har fem stjärnor, ja. Varför kan inte han bara ge dem till oss? Och inget liv. Alls. This is a single player course that requires den här. Ja, kör då. Kör då. Ska jag köra den själv? Ja. Ja. För du ska bara springa runt och leta med Toad där. Stjärnorna. Har du spelat här tidigare, Jakob? Maybe. Fusk. Det här är det någonting som det här, måste köras det här är så jäkla jobbigt. För att du ska kunna se också alla världar. Du säger att det är jobbigt liksom. Okej, okay, men... Oh, okej, okay, jag vet. Jag tror men, jag vet. Men Marcus, ah. Marcus, nu måste du ge en live let's play då. Det blir det ju oavsett. Ja, men det blir det. Så du måste dra runt samtidigt som du springer med gubben. Ja, du ska leta efter alla stjärnor. Precis, stjärnorna. Okej, okay, jag tror jag vet hur man gör det. Så typ den här stjärnan kan till exempel ta där genom ser du, där ser du nere. Ah. Nej. Kan inte springa. Ah. Ah, det var en vägg. Sen här uppe. Om livet ändå han kan så hoppa. Här. Nej, du kan bara hur ska gå. Han komma upp då? Det går inte. Nej, han måste bara gå på de här. Ja, men han kan inte komma upp högre upp. Ah, tillbaka! Aha, där fanns det en. Men ska han döda dem där då? Nej, det går inte. Kolla, det fanns en där nere också, du glömde också. Ja! Och nu ska du... Low. Jag tror jag har någon form av fobi för Tivoli-musik. Kom igen! Snälla vinkel! Och så hoppar du bara ner. Ja, ah, jag hoppar ner här. Mm. Och så går jag igenom den där dörren. Ja. Yeah! Gött! Härligt! Snyggt!
Nu kan vi köra. Jag var inte ens där uppe sist. Vilken fabulous avslutning med konfetti. Okej, men nu har vi tillräckligt mycket stjärnor för att rädda den där snubben. Gött. Så vad säger ni? Ska vi ta rädda den där snubben? Ja, men det tycker jag. Ja. Så ni vill att vi ska rädda den där snubben? Jag tycker att vi ska rädda den. Nej, jag tycker vi går på bio istället allihop. Ja, vi skiter. Ja, kan vi gå hit. Yeah. Här finns en strand. Vi kan sola och bada och himla colada. Himla colada. Jag vet inte vad jag har alltid sagt himla colada. Piña colada. Piña colada. Himla colada. Oh yeah! Men ska vi... Okej. Okay. Jag är så... Är ni redo för det här? Nej. Men ser du att du är jätteledsen? Men jag ska rädda den, men det kommer inte gå bra. Oj, det är absinten som är fast. Ja, exakt. Bowser's Highway Showdown. Okej. Nej, men sluta! Det är läskigt ju. Ja. Vi är lika nöjda. Jag är så jäkla glad att hoppa in i det här. Vi kommer dö. Nej, fotbollar. Slår du på dem så börjar de sätta sig igång och bli så här. Nej, men Jakob, du förstår ju fel. Det är bara vanliga fotbollar. Ja, okej. Oj, oj, oj. Här är någon grej. Oj, wow. Ta dem in. Nej, fuck. Ta allihop innan tiden går ut. Får vi en stjärna? Ja. Yeah. Okej, ska vi hit eller? Ska vi inte ta den här först? Inte igen! Åh nej! Tack då! Nej! Vad ni försöker ta själv. Du bara kastar iväg. Oj! Vad ni försöker. Nu kommer jag. Kolla här, kolla här. Jag kom. Men hur? Men du drog den för högt upp. Nej, men vad händer nu? Hallå, gör då! Vänta. Det är bara Jakob som kan, för han är den enda som är en kisse. Vi kommer komma upp. Men hur ska jag... Ja, gör det oss nu va? Blir en bubbla. Ja, vi blir bubbla. Nej fan, jag tänkte ta den där åt. Var ska vi nu då? Ja, vänta. Hoppa ner på den här där jag är. Här. Okej. Det var precis. Stå där. Okej, vi står här. Ska vi se här. Så bara... Hi. Så tar du den. Okej. Okay. Så springer ni över. Så ja. Ja, yeah, okej. Okay. Nej. Ja, men där ska vi nu. Ja. Då så. Du är ditt right här också. Nej, Agda. Och sitter så där. Ja, ta stjärnan. Nej. Perfekt. Nej, men vad fan? Min krona där fick jag tillbaka kronan. Men du är inte kissa längre. I'm tiny. Jag tänkte inte på det. Jag tänkte bara klia mig på näsan. Nej, men... Jag dog. Det är mycket som händer nu. Jag är Han är på min plattform! Ska man hoppa in i en sån här? Vänta nu. Väldigt... Vad var det här nu? Vi ska upp här med någonting. Eller ska vi inte hoppa så här? Eller? Jo. Det känns ju logiskt. Ja, just det. Det är bara Marcus som behöver kan... Eller ja, du kan ju bara hoppa in i den där borta. Så. Nej, men varför gör jag så här hela tiden? Det här är svårt. Det är det B du gör så med också. Så ja. Det är den där bak. Så att du kanske råkar nu drömma att hoppa. Ja. Så, nu går vi in här då. Okej, är ni redo? Nej. Alla verkar vara redo. Nu är det säkert boss. Jaha, man behöver inte hoppa. Nu är det backträning. Nej, jag vill inte vara först. Jag är det. Men vem? Nej, jag är först. Ja, men jag vill vara först. Följ med då. Du vill vara först. Ja. Oh shit. Det här är spring. Det är Bowser. Ska vi racea eller? Det här kommer vara spring. Det kommer vara på tid, ja. Nej, men jag tycker han är jätteläskig. Han skriker på dig. Vad ska man göra? Oh shit. Då? Vad ska man göra? Nej, han kastar bomber. Nej. Jaha. Jag sprang åt fel håll. Nej, tusan. Ja, vi ska sparka här bomberna. Hur man gör man det man då? Man bara går på dem. Aha. Så sparkar de. Jag springer runt här bak så får ni lösa det. Vi löser det här. Det är bra, äntligen någonting som känns naturligt med en fotboll. Ja, man ska liksom sparka dem mot honom då alltså. Man bara kommer i rätt i vinkel liksom bara. Vad är det? Ja, vi måste hoppa nu. Det känns väldigt komplicerat. Men vad? Nej, inte på! Det var ju dumt att jag ska vara lite sparkade. De som är aktiva redan ska vi akta oss för. Ja, okej. Okay. Vi måste hoppa igen.
Okej, nej! Han blir det ganska trasig. Så, till andra sidan. Ja, okej. Okay. Jag tror det var slut där. Bara han gav upp för att det fanns ingen väg längre. Is that where we're going, we need roads. And ja, there's verkligen none of them. Oh shit, den där sprang precis. Oh, lava! Lava golv! Vad sparkar i de polarna? Man kan göra en lång jump. What? Oh. Nej! Jag dog. Yeah, den är bra. Jag tror jag dog för alltid nu. Nej, det gjorde jag. Oh shit! Oj, vad händer? Lava! Jag gillar att du sa att du dog. Jag vill inte vara själv här nu. Det är lugnt, jag kommer. Så, där tog jag. Man har ju kunnat dö så kommer man tillbaka, men det kändes som att jag hade dött för många gånger nu. Ja! Oj, det var ju gud. Nu gjorde jag det. Så här brukar det inte vara när jag tar löprundor. Det är mycket lugnare. Mycket lugnare, ja. Varför? Okay. Oh, yeah! Jag har kramp i min hand. Ja. Kan jag inte spotta lite bollar? Yeah! Yeah. Bra! Mario fixar det här. Hitta min Mario. Ja, just det. Du går ut på tid också. Oh, shit. Oh, just det. Vi har inte mycket tid på oss. Döda han där. Döda han. Slå ihjäl han. Kan han sluta med lavan? Det är liksom... Där. Bra. Vi sprängde den onda. Det är bra i alla spel. Ja. Ganska sen gravitation där. Väldigt. Ja. Han måste förstå att den... Men var det vatten under eller var det lava? Det såg ju som vatten. Ja, jag förstår inte hur han klarar att spränga så. Jag tog noll pengar för att han sprang rakt mot dem. Så, nu ska vi springa mot målet. Nej! Jag tror man kan långjampa så blir man mycket snabbare. Åh, rädda! Rädda mig! Vi har inte så mycket tid på oss. Spring! Jo, vi har mycket tid nu. Vi tog ju en sån här tidsgrej. Hur springer man snabbare? Jag känner mig jättelångsam. Ja, men jag bara dunsar i allting. Man kan långjampa för att springa snabbare. Då klickar du ner B i precis innan du hoppar. Denna gången vill jag inte missa det. Gjorde nej! Jag det. Alltså, jävla katter. Vad fan! Och nu får jag dansa. Fattas inte? Var är hon? Ja, det var största dans vi någonsin gjort. Va? Och jag fick inte ens vara med. Men var är hon någonstans? Men hon fick vara med. Ja, den andra som är rädda fick vara med. Ja. Ja, det här gick absinten. Ju åt... Spriten gör att man dansar. Oj, vad dålig va? Jag tror att du gjorde väldigt mycket i vårat lag. Ja. Jag tror det också. Det var ingen team effort här, säger jag. Vi tackar dig. Så mycket team effort. Okej, så med att ha räddat henne så får vi ta avslut här. Ja. Så, tack så mycket för att ni ville vara med på spelkväll. Tack så mycket. Jag hoppas ni tyckte det var kul, även fast vi kanske inte spelar så mycket spel. Väldigt härligt. Det var väldigt spännande. Jag känner mig som en väldigt creddy gamer nu. Nu kan du identifiera dig som gamer. Ja. Nu är det så här, hardcore gaming. Ja. Jag kan det här med att trycka på 1 och 2. Ja, och jag har lärt mig att man inte ska trycka på den här bak. Ja, men precis. Ja, Jakob, jag hoppas du har haft en trevlig stund här och blivit den första ersättaren av plats 4. Exakt. Jakob är alltid den som vi bara liksom drar in först när vi fattas med en person. Det är därför han varit med i varenda avsnitt liksom säsong 2 tills dess. Ja. Mark sa inte tillräckligt många vänner. Nej. Jag har Jakob och ibland några som vill komma förbi ibland. Det. I alla fall, men tack så mycket för att ni kollat och vi hörs nästa gång. Så ha det bra! Ha det bra! Hej!